Ja, men han är nära till skatt och nära till tårar. Fan, alltså, jag älskar honom. Vakna upp på fel sida, nillet kvar i kudden. Fingarna vid hälsen blev som ljuset i tunneln. Så att du var kvar när du redan hade stuckit. Jag såg ju som det var och du sa jag hade druckit. Rulla med min squad när vi träffades på klubben. Visste vem jag var, jag visste du var trubben. Gammal arméfartyg som de har byggt om till en riktigt fet klubb. Kolla, är det fullt på parkeringen? Man är som förra vannan. De filmar med typ kranar och grejer. Sen har jag gjort det här också så jävla mysigt. Ja, det tror jag är häftigt. Ja, liksom. Ja, men det är fan helt sjukt ändå. Åka såhär, spela i Ungern och det är liksom såhär. Ja, 150 sådana biljetter. Det är typ som att spela i Stockholm. Det, jag insåg det idag. Jag satt och pratade med min flickvän. Hon, vi jobbar ju från det. Alltså man åker ju bil först i några timmar. Ja. Och så kommer man fram. Ja, men idag kom vi fram typ i 4 tider, 44. Och från det så är det liksom nonstop arbete. Fram till vi har packat in allt i bilen igen. Det är liksom, och sen börjar de. Ja, sen när det går att lägga sig så några timmar så börjar de. Jävlar! Alltså jag ska inte ens försöka låtsas att jag förstår vad man gör med den. Men det ser ut som att man plockar upp saker. Plockar ja, man upp... Man så... häller till den och kvistar. Eller kvistar av. Ja, ja, ja. Får du se? Ja, men det är väl klart jag kan sånt där. Fy fan vad rå! Fan, det måste vi göra. Kör lite maskin, bubbe. Fan vad du pass. Du har så mycket maskin i dig. Eller hur? Ja. Jag tänker att jag har. Det här kallas för palinka. Det är typ någon slags körsbärslikör som vi fick av de här trevliga människorna som är här för att intervjua oss. Alltså, jag tror det kommer att vara riktigt sött. Vi kör ju No Sugar Tour. Jag tror inte vi kommer inte få dricka den här för att vi kommer hem. It's like the Hungarian M&M's, because it's like okay. There's a peanut in it and it's yeah. Sugar-coated. Oh, nej, på icke sockerturnén får vi, men på vägen hem får vi ta på färjan. Jag tror man får göra det. Kommer de i den här? Jag tror att det är hundmat. Jag tror att de har köpt ner hundmat. Det var något sånt. Det var inte mycket socker i den i alla fall. Nej, det är bra. Det här kan vi äta med gott samvete. Det är det här bakpulvret här uppe. Ja, men det är flåsockret där uppe. Bakpulvret. Alltså snart, efter typ sådär 10 år har vi börjat lära oss hur man gör en high five. Man ska sikta med armbågen. Ja, jag siktar ingenting. Jag vet hur många misslyckade fives vi har gjort? Det är helt sjukt. Johan slår bara så åt han kan. Ja, jag vet. Hoppas på det bästa. See you soon. Yes, okay. Yeah? Next time, all right. Okay. Have a safe way. Bye-bye, take care. Bye-bye. Alltså, världens lyckligaste människa. Fan vad jag tycker om honom. Tills han kommer hem. Han är typ den trevligaste människa jag träffar i mitt liv. Alltså, överlägsen. Ja, men vem fan ska vara trevlig? Så jävla tillmötesgående. Han är nära till skratt. Öppet ansikte. Perfekt avstånd mellan ögonen också. Ja, men han är nära till skratt och nära till tårar. Fan, alltså jag älskar honom. Ja, känslorna ligger utanpå. Han är ju en gud i mänsklig klädsel. Jag tror också att han är väldigt, väldigt street smart. Jag tror han löser problem galant. Och jag tror lätt att han samlar på armborstar. Men vi steppade på helgård. Kulturhus i Bratislava. Nu ska jag Wes Anderson gå mitt i Bratislava. Alltså, det här är Wes Anderson environment. Ja. And if you wanna sing the song. Fina röster uppe. Så varma färger, det är det. Ja,
aldrig varit ett murrigare hus än det där. Den här baren här, det är alltså till för människor som tycker om att dricka sprit mellan 6:30 på morgon och 2:00 på eftermiddagen. Det är enda öppettiderna. Och det är enda de serverar sprit.